Jag satt själv här förut, för jag har inte suttit i just de här. Nej, de är så, hur ska jag sitta här uppe? Ska vi sitta där? Alltså. Men, jag sitter nog lite längre. Ja, jag tror också att jag försöker sitta lite. Annie Lööf, välkommen hit. Tack så mycket. Det här är Annie Lööf, 38 år och partiledare för Centerpartiet. Att Annie Lööf gillar den breda mitten är känt. Men visste ni att hon sjungit i kör och dessutom tävlat i luftgevärsskytte? Du, Q&A. Här går vi rakt på sak. Så jag ska plocka fram vad jag har bakom ryggen här. Spännande. Ja, men titta. Här har jag några kort. Det jag tänker att du ska få dra, det är några viktiga valfrågor för unga. Ah, tar vi den här i alltså, mitten. I mitten. Bostäder. Bostad. Då ska jag läsa ordagrant här. Det är dyrt att köpa bostad och långa köer för att få en hyresrätt. Hur ska unga kunna skaffa sig en bostad? Det har ju varit under en väldigt lång tid ett jättestort problem och är det fortsatt. Det är bostadsbrist i nästan varenda kommun i hela landet. Så för det första så måste man ju se till att det byggs mer. Och det gör man bland annat genom friare hyressättning i nyproduktion. Då kommer det fram fler hyresrätter. Men också att generellt se till att ta bort krångliga regler som underlättar för bostadsbyggande. Sen är ju din fråga riktat kring unga. Och där behöver man ju också göra mer. Man behöver bygga fler hyresrätter som blir billigare för unga och för studenter. Så då har vi riktade stöd till just det. Och utöver det så tycker vi också att det är viktigt att titta på en ny form som heter hyrköp. För att när man är ung så har man ju oftast inte så mycket kapital. Och då kan man börja med att hyra och sen kunna köpa sig in i den lägenheten allt eftersom man kanske får ett jobb eller liksom får ökade inkomster. Och det har vi inte i Sverige idag, men vi tycker att det är en intressant modell att titta på. Du ska få dra en till. En till alltså. Ja, kriminalitet. Det har varit flera upplopp under våren. Tror jag inte har gått någon förbi. Vilka resurser behöver polisen för att klara det här? Ja, det vi såg nu under påsken, de kravallerna och upploppen, de är ju helt avskyvärda. Och de som har begått dem ska gripas, men de ska också lagföras. Det här är ju oerhört allvarliga brott. För att polisen ska klara det här, både de akuta upploppen men också långsiktigt, så krävs det lite olika saker. Dels så behöver polisen fler kollegor. Det behöver bli fler poliser som finns ute. Inte bara sådana som går in när det sker upplopp, utan som kan bygga långsiktigt förtroende, områdespoliser, kommunpoliser. Så fler kollegor, mer pengar så att de kan köpa in den utrustning som krävs. Det såg vi att de inte hade tillräckligt. Men det absolut viktigaste, det är förutom då att ge polisen resurser, det är att bygga långsiktigt. Att se till att de här bostadsområdena blir trygga, att det finns föreningsliv med idrott och kultur och fritid, att det finns bra skolor och att polisen finns närvarande där även när det är bra dagar. Så att man bygger det här långsiktiga förtroendet, det tror vi är jätteviktigt. Mm. När du säger fler poliser, det är en svår fråga kanske, men hur mycket mer poliser behövs det? Ja, vi tycker att det ska finnas 10 000 fler poliser här nu inom bara något år. Mm. Och det är en jättehög ambition, men den är helt nödvändig för att om man jämför Sverige med andra europeiska länder så har vi ganska få poliser i genomsnitt om man jämför då med befolkningen. Och vi vill komma upp på EU-standard. Och ska vi ha samma polistäthet som snittet i EU, då behöver vi få fler utbildade poliser. Och då kan man ju undra, hur ska man få fler utbildade poliser? Jag tänkte, det var min nästa fråga. Poliser, för att platserna, det är många som faktiskt står tomma. Mm. Och då behöver vi höja polislönerna. Det behöver bli mer attraktivt att bli polis. Och de måste veta att de har oss i samhället i ryggen. Det de gör är att försvara demokratin. Det de gör är att upprätthålla trygghet. Så att bättre arbetsvillkor, men också att de känner att de har samhällets stöd. Mm. Då tror jag att fler faktiskt skulle både vilja vara kvar i polisyrket men också söka sig dit. Vi får se hur många unga där ute som ser det här som kanske vill bli poliser. Du, jag tänker att du ska få ta en sista. Jobben. Jobben. Då ska vi se. Hur vill ni i Centerpartiet att unga ska komma in på arbetsmarknaden? Vi har ju drivit ungas jobb och ungas företagande
ja, i många, många år. Det har ju varit min profilfråga sedan jag blev politiskt aktiv. Och vi har ju haft en hög ungdomsarbetslöshet i Sverige jämfört med många andra länder under lång tid. Vi behöver göra förändringar så att unga får ett jobb, en egen lön, kollegor, liksom får den här självförtroendeboosten. Och är man riktigt ung så handlar det ju om sommarjobb. Så därför har vi varit med och tagit bort arbetsgivaravgiften, alltså den kostnad som chefen betalar för utöver din lön när du har ett jobb. Och det har vi tagit bort, eller kraftigt sänkt, för sommarjobb. Och det är en jätteviktig inträdesbiljett. Sen har vi också kraftigt sänkt de här arbetsgivaravgifterna för unga när man jobbar. Och det kämpar vi för ska bli ännu lägre och hålla under längre tid. Vi tror att man måste sänka kostnaderna för att fler unga faktiskt ska få chansen att få ett jobb. Men, Annie Lööf, vem är du? Det var spännande. Ska vi se? Öppen fråga. Nej, jag tänker att du vem jag är? Ja. Ja, men jag är ju 38, snart 39 år. Mamma till Saga och Ester som är 7 och 2,5. Kommer från Småland, det hör man ju på dialekten. Varit partiledare i snart 11 år för Centerpartiet. Älskar att träna, jag styrketränar och springer. Men tidigare i mitt liv så spelade jag väldigt mycket fotboll. Då var jag fotbollsmålvakt i IFK Värnamos damlag. Så idrott och vara ute och i naturen och sånt där, det är viktigt för mig. Och jag har gjort min research, så jag visste ju allt det här, men jag tänker många kanske inte. Men något du inte nämnde, som jag hade skrytit om, MVG i alla ämnen. Ja, det hade jag. Det hade jag det första jag hade sagt när jag hade fått det, kan jag säga. Ja, nej men jag pluggade mycket i skolan och jag hade också ganska lätt för det. Mm. Så jag hade MVG i alla ämnen, både i nian och i trean på gymnasiet tror jag. Wow! Var du den här som så här, när man fick tillbaka proven och så bara, åh nej! Och så var det ett fel. Och en annan bara, ja, 10 fel! Och var jättenöjd. Ja, jag var nog det. Ja, okej. Men du, som sagt, jag har gjort lite research och sådär. Mm. Och så har jag kollat igenom, jag tror typ allt på dina sociala medier. Oj, jag har ju hållit på länge. Ja, kanske inte allt, men väldigt mycket. Och så hittade jag ganska mycket, jag förstår att ni har någon som filtrerar och sånt där i kommentarsfältet. Men det har ändå trillat igenom en hel del. Hur hanterar du typ näthat och sånt där? Nej, men jag har ju fått utstå väldigt mycket näthat och hot genom åren. Och jag väljer att vända det, försöker vända det till inte något positivt för det. Det är ju inte, det är ju fruktansvärt. Men att se styrkan i att vara den som de här nättrollen går på. För jag är kvinna och politiker. Jag står upp för feminism, för klimatet och emot liksom, rasism. Och de liksom, fyra parametrarna gör ju att det kommer så mycket hat, framförallt då från höger troll, alltså anonyma konton, trollfabriker. Och det är ju viktigt att se det. Och då är jag stolt över att jag står stadigt där i mina värderingar. Men jag läser ju inte allt, ska jag säga. Jag har medarbetare som liksom hanterar en hel del av kommentarerna, även om det är jag som går in och svarar på mycket. För det är ju mycket. Det är liksom gränslöst beteende på Facebook och på Instagram emellanåt från vissa. Hur har det varit liksom att det kommer hem brev och alltså sånt där? Ja, men det har det också varit såklart. Mm. Det är ju tyvärr, får man säga, en del av vardagen att vara politiker. Mm. Och det är ju fruktansvärt, för att jag är ju heltidspolitiker. Vi är ju inte så många som jobbar med det här på heltid. De allra flesta ute i landet är ju hobbypolitiker. Alltså, de sitter ju kommunfullmäktige och nämnde vid sidan om sitt vanliga jobb som polis, eller lärare eller sjuksköterska. Och så ska man utöver det då ta emot hat och hot. Så att det gör ju att många på lokal nivå faktiskt slutar. Vi som är nationella politiker och partiledare, tyvärr har vi ju fått inse att det här är en del av att vara offentlig person. Det ska ju inte vara så. Men jag tror att vi är många som behöver bli lite vuxna i rummet och bita ifrån och säga emot. För att jag möter ju både det här förminskandet av att man, och kvinnohatet, alltså rent och skärt kvinnohat. Ifrågasättandet om man är en bra mamma om man samtidigt jobbar. Hur man ser ut i klädväg, hur man låter, hur man pratar, om man driver med min dialekt och annat liksom. Och det har ju kommit mer och mer genom sociala medier som inte var så stora för kanske 15-20 år sedan. Mm. Nu syns det ju mer också. Mm.
Bra avslutande sammanfattning, och hata inte, alltså vad man är less på det. Men du, okej, nu, mitt favoritmoment. Det här är... Nej, det var ju... Ja, man får vara ganska stark. Olagligt. Vad, Annie Lööf, är det mest olagliga du gjort? Jag är ju uppvuxen med en polis till pappa, så att jag har inte gjort så himla mycket sånt. Jag har druckit alkohol när jag var för ung, och jag har kört för fort några gånger, men liksom inte för fort. När var det senast du körde för fort? Och det är många, många år sedan. Jag kör ju knappt själv längre. Vi brukar köra. Jag har inte fått några böter. Nej, inga böter. Nej, nej. Nej, skönt. Så jag har inte gjort någonting som är olagligt på riktigt på det sättet. Nej. Som har noterats. Du ska få 30 sekunder och säga vad du vill. Som jag sagt till dem tidigare, du får berätta ett recept om du vill. Men jag gissar att du vill säga något helt annat. Så kameran är där. Varsågod. Tack så mycket. Och jag hoppas ju såklart att du vill rösta på Centerpartiet. Och det ska man göra om man brinner för klimatet, landsbygden och jämställdheten. Det finns så mycket att göra. Kring klimatet handlar det om att få ner utsläppen och sätta fart på den gröna omställningen. Jämställdheten måste fler glastak krossas och mäns våld mot kvinnor stoppas. Och för landsbygden så handlar det om ökad matproduktion, ökad produktion av förnybara bränslen. Men utöver det så handlar det om att stå upp för värderingar om öppenhet, tolerans, antirasism. Att se till att alla människor är lika rätt, har lika rätt och värde. Ja, 30 sekunder och lite till, för där kom det ett pling. Snyggt. Hur mycket liksom såna här 30 sekunder och sånt har du liksom, hur vet du ungefär hur mycket du ska säga? Ja, men du sa ju tidigare att jag hade gjort massa intervjuer här nu innan, och då har de legat på en minut i de andra intervjuerna. Så att du har det inställt det på en minut. Okay. Tack snälla Annela för att du kom hit, och jag hoppas att ni har att jag bringat lite klarhet i vart Centerpartiet står i alla frågor. Tusen tack, och vi ses igen i nästa video. Hej då! Känns det bra? Absolut. Ja, vad bra. Var det någonting du kände att jag missade eller något? Vi hade ju kunnat prata om massor. Ja, men eller hur? Det var 4 manuskort jag bara fick vända på. Är det någonting ni vill byta ut och göra nytt? Nej, jag tyckte... Nej.